nya nyskolan i Nyköping. Det är en sprillans nybyggd gigantisk grundskola som vi har byggt. Den är supermodern, det är state of the art. Här tänker vi utanför boxen. Vi think global, act local. Mycket sånt jobbar vi med här hela. Och nu ska vi anställa. Jag har fått den här fantastiska CV:et från en sån här gamer. Som vi ska anställa. Och det passar ju våran filosofi perfekt. Berätta, vem är du? Oj, alltså jag har... Ja, tack så mycket. Jag har väl mest spelat. Och egentligen så är jag... Eller, det är så svårt att säga liksom, för att vi har inga... Vi har inga labels riktigt på vad jag har gjort, men vi har kallat mig för egentligen development manager för ett litet spelcommunity, och det är en grupp av coacher, in-game leaders, guild leaders och managers för olika e-sportslag inom olika spel och strukturer där vi försöker samlas ihop och fundera på vår egna utveckling. Vi vill vara bäst inom 7 olika typer av spel, så vi har en liten cross-platform-struktur där vi möts upp och försöker skapa utveckling. Det här är ju superspännande, för att vi jobbar ju jättedigitalt på den här skolan. Alltså jag är ju då 55 plus, va? Men jag vill ju inte säga, men jag är ju också lite av en gamer. Jag spelade mycket Donkey Kong som ung, och sen så hade jag ett Atari Tetris, så jag förstår ungefär vad du menar. Så. Okay, så att vi kommer jobba jättemycket med de här delarna. Så hur duktig är du på Office-paketet? Ja, alltså vi kör mycket Google Spreadsheets, och det gör vi har byggt en kodbas och en struktur som samlar information och statistik från alla lagen som sen bygger en färdig statistikbas för att titta på utveckling som vi sen pingar ut. Fast det är viktigt det här, för att vi vill ju för våra elever att de ska känna att det här är verkligen så här supermodern skola och så. Ja. Så hur mycket jobbar du med clipart i dina powerpoints? Alltså vi har ju internt haft digitala utbildningar inom olika, alltså vi har ju också lärt oss presence production och broadcasting system för att kunna bygga ihop våra möten, och där har vi väl jobbat en del med, eller så här, jag kan Adobe-paketet med Photoshop och After Effects och Premiere och dem, men... Okej, okay, men det här är ju, alltså det här, jag förstår dig. Fast jag förstår att du behöver jobba med din kompetens. Och det viktiga är det här, alltså det för oss är det superviktigt att man då tänker utanför boxen, att man är så. Absolut. Fast vi måste ju hålla oss till läroplanen. Ja, så att, har du läst in det på läroplanen? För det är den vi måste följa. Det är ju en skola. Ja, alltså vi har ju tagit den svenska läroplanen och försökt koppla den till våra egna strategiska utbildningsmål som bygger in i... Eller vi har byggt en bas av flera olika länders läroplaner, eftersom vi jobbar över, det är 28 olika länder som är samlade i samma koncept. Och vi har några utbildningsmanager från större företag som är med och driver utvecklingen. Men det svenska är inte... Fast här på Nya Nyskolan så måste vi säkra kompetenserna, och jag ser det, ja men så, vi kanske ska stanna där. Okay. Jag tror vi har någonting på gång här. Vi får jobba lite på det. Ja, okej. Okay. Men vi kan väl höras? Ja, eller, men absolut. Finns det på Discord? Disco? Nej, skoldisco kommer vi ha. Absolut. Så att det är. Men, ring inte mig, jag ringer dig. Så, tack för att du tog det.